Sådär, tjena och välkommen till en ny video. Idag ska vi köra en Q&A. Och vi har även lite CS-klipp som jag har sparat i bakgrunden under tiden. Men jag vill bara ta upp en grej innan vi börjar med frågorna. Det är väldigt många som frågar mig om olika Airsoft-saker. Sitter och länkar och frågar, är den här pistolen bra, är den här bra, är den här bra, så håller de på så. Jag vill bara säga det att jag kommer inte svara på de här längre, för liksom, ni får kolla själva om vapnet är bra eller inte. Ni kan inte sitta och fråga mig vart det här vapnet finns och det vapnet finns. De skriver typ så här: vart finns en bra CO2-driven Glock 18? Liksom sök upp det och kolla, du kommer hitta det. Jag har ingen kundtjänst som sitter här och svarar på sånt. Så jag kommer sluta svara på det. Och även alla frågor om hur man installerar polismod till GTA. Det finns video på YouTube. Riksland har nice videor på när han visar dem alla nere. Det var de jag följde och ja, för mig funkar det. Så kolla igenom de videorna och skriv inte era problem till mig. För jag får såna frågor varje dag, alltså flera gånger om dagen. Och sen när jag streamar så är det väldigt många såna frågor med. Så sluta gärna med det, för jag kommer inte ens svara på det längre. Och försök lösa situationen själva. Ni har liksom internet, det är bara att söka där istället för att fråga mig. Nu ska vi ta frågorna som ni har skrivit till mig. Kan du köra Fortnite? Jag har spelat Fortnite. Jag har inte tyckt det var jätteroligt, jag har spelat det ett par gånger. Men jag har spelat det och jag tycker inte det är så roligt. Jag föredrar Battlegrounds före det. Jag kommer troligtvis inte spela det igen. Och jag kommer inte heller göra video på det eller streama det eller någonting sånt. Men tack för din fråga. Kan du inte göra en egen loadout-video? Det finns flera stycken på min kanal. Jag tror det finns 2-3 stycken på min kanal. Och jag kommer nog göra en i slutet av lovet. Om inte efter lovet. Kolla gärna på min kanal innan ni frågar och skriver kommentarer och sånt. Om det finns. Är det bara jag som tycker att han låter som El Chili? Det är ganska många som har sagt det faktiskt. Så det är inte bara du. Jag har hört det flera gånger under mina streams och jag har fått flera sådana här kommentarer. Själv tycker jag inte att jag låter som han. Men jag vet inte. Vi kan ju göra ett test i alla fall. Tjena Johan här och är tillbaka på YouTube. Och det är en ny video här på YouTube. Tjena Johan här och är tillbaka på YouTube. Och denna gång är med en ny video här på YouTube. Jag vet inte hur bra det där blev, han pratade sjukt fort så det var jättesvårt att hänga med i det tempot och fick till och med skriva ner vad fan det var han sa. Så, ja, jag kanske kunde ha hittat en lättare mening, men vad fan, där, ni kan jämföra rösterna på den där i alla fall. Men i alla fall, det är inte bara du som tycker att jag låter som en chili, det är många andra. Men tack för din fråga. Vart bor du IRL? Jag bor i Göteborg. Blir det CS-stream snart? Vi får se, jag spelar inte jättemycket CS längre, jag spelar mest Battlegrounds. Polismod och lite Rainbow Six Siege på senaste. Det kommer bli fler livestreams under jullovet, men det kommer nog inte bli jättemycket CS. Det kommer bli CS, men det kommer inte bli jättemycket CS. Men tack för din fråga. När livestreamar du nästa gång? Ifall ni vill veta när jag laddar upp videor och när jag livestreamar, så adda mig på Snapchat och be mig lägga till er i min story där. Jag har en story där jag lägger upp varje gång jag livestreamar och varje gång jag laddar upp en ny video och när nya videor är på väg och sådana saker. Så ja, adda mig på Snapchat och skriv till mig. Kan du ha 20 minuters videos? Alltså jag har ju börjat med lite längre videor på polismoden. Jag tror vi var uppe en kvart på en av dem där. Det är någonstans där jag vill ha dem liksom. En kvart, 17 minuter liksom där någonstans. Men highlights video, det är bara att ta med massa highlights från det vi har spelat. Det vill jag inte dra 20 minuter. Vi har först och främst behövt väldigt mycket material. Och sen så vet jag inte hur många som orkar kolla igenom 20 minuter när vi bara sitter och garvar och håller på. Men längre videos är på G när det är live commentary. Sen när det är highlights och så här, sådana saker så kommer det inte bli längre. Utan de kommer vara där någonstans 3-5 minuter. Men tack för din fråga. Men det var de frågorna som jag tänkte ta med till den här videon. Jag vill ha en liten kort, snabb Q&A bara. Och få fler att skriva frågor. Så skriv jättegärna frågor. Så kommer jag ta med dem till nästa video. Det här var de frågorna som jag ville ha med och ville besvara. Så skriv gärna frågor och ha lite fantasi. Hitta på lite frågor. Med på snälla videon, lämna en like och skriv frågor så hörs vi i nästa video.